Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Tjena kära lyssnare, välkomna till Filmsmakarna. Mitt namn är Joakim Granström och den här veckan så är inte det här avsnittet. What the fuck, vad är det som händer? Veckans avsnitt kastar vi ut exklusivt på Pladdercentralen. Det kommer att handla om Cutthroat Island, Rennie Harlins mästerverk samt en av de största filmflopparna någonsin. Så är det, och det är ju någonting som lockar till lyssning och tittning, vill jag hävda, eller vad säger du? Ja, alltså när det handlar om Rennie Harlin så skulle jag alltid säga att det är lockar till lyssning. Rennie Harlin skulle kunna recensera ett avsnitt av Rederiet, och jag hade sett det. Låt oss vara ärliga och erkänna att du har sett jävligt många avsnitt av Rederiet trots att Rennie Harlin inte har regisserat dem. Mer än vad jag vill erkänna, ja. Men hade Rennie Harlin recenserat ett avsnitt så hade förmodligen han sprängt hela båten. Han skulle ha recenserat det sista avsnittet. Ja. Är det inte? Nej, det är Tre Kronor som slutar med att de spränger hela stan. Det känns som att Rennie Harlin kanske skrev det manuset. Ja, han är ju mycket involverad i Tre Kronor. Nu, det var en dokumentär om hans uppväxt. Han har gjort Die Hard 2, men hade ju velat att han gjorde Speed 2 också. Det hade varit fantastiskt med den här lyxjåten. Ja, båten. Och Titanic 2, där hela skiten exploderar. Ja. Han skulle ha gjort den första Titanic där allting exploderade direkt de träffade isberget. Just det, och det hade fan varit... Hade Rennie Harlin regisserat Titanic så hade den bara snuddat vid isberget, så hade det blivit en extrem explosion. Och Leonardo DiCaprio hade haft ett maskingevär. När den här vad heter hon, kvinnliga karaktären knuffar ner Leonardo DiCaprio så exploderar han liksom i på botten av sjön. Han försöker klättra upp på den här träplankan, men den exploderar. Ja. Nej, men in och lyssna på avsnittet. Det blir Guinness rekordbok, Sexual Innuendos, Explosioner av Rennie Harlin. Vad mer kan man önska? Exakt. Ja. Kasta er in på Pladdercentralen för att hitta det avsnittet. Och annars så är vi tillbaka på alla vanliga kanaler nästa vecka. Har ni några avslutande ord för detta icke-avsnitt, grabbar? Peace to the Harlin. Up the Irons. Praise Jeebus. That's it, man. Game over, man.